Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Tribunalen har ju oftast förknippats med politik. Nu är det dags för lite kärlek. Varför då? För oss handlar det väl om att både i politik och i sitt vanliga liv förstå vilka strukturer man är en del av och till viss mån slav under. Och vi känner själva att vi har väldigt stort behov av att förstå mer om det. För att eventuellt kunna välja lite mer själva hur vi vill leva. Så för oss är det ju politiskt, fast kanske på ett lite förklätt. And I need you now tonight, and I need you more than ever, and if you only hold me tight, we'll be holding on forever, and we'll only be making it right, cause we'll never be wrong, together we can take it to the end of the night, the love is like a shadow on me all of the time. Falling apart.